Ja, nu passade det sig så väl att mitt tal handlar precis om den frågan som Jalle Horn avslutade med. Just den här frågan att hur man ska få folk att faktiskt vilja vara nationalister. För det är mycket som är fel med vårt land idag. Och mycket som borde ha gjorts för länge sedan. Och det tror jag inte jag att jag behöver säga till er som sitter där inne. Men jag tror faktiskt inte att jag behöver säga det till dem utanför heller. För alla känner nog det, att det är något som saknas. Men ändå händer ingenting. Och det är just det som är den intressanta frågan. För folk vill helt enkelt inte vara nationalister, oavsett hur mycket värre landet blir. Och det missnöje som finns låter folk ändå bara göda de politiker som vi redan har. Så jag tänker inte försöka säga vad som borde göras med landet. Utan jag tänker fråga oss, vad kan vi göra här och nu för ett litet bättre Sverige? Vad kan vi erbjuda svensken som resten av världen vägrar henne? För vår tids problem är inte i grunden politiska. För politik handlar om hur man sköter en stad eller en stat. Men svenskens problem är att hon inte har en stad. Inget hem. Ingen berättelse. Ingen gemensam uppgift att sköta. Svensken har ett hus. Hon har ett jobb. Hon har vänner. Hon har familj. Och som Jalle pratade om, hon har en massa tradition och kultur. Om hon vore intresserad av det. Det finns absolut ingenting som hindrar svensken från att leva ett rätt så fullt och bra liv. Och hon har ett rätt så bra liv som individ. Men hon har ingen stad. Det enda som svensken har är den stora världsstaten med främmande gator. Ett svävande ansiktslöst hjul som ingen enskild människa riktigt kan greppa eller vända på. Och oavsett hur bra och dåligt svensken har det nu eller kommer ha det i framtiden, så dras hon bara efter som en tråd. För hon saknar den rot och de murar som gör en riktig stad. Och detta är ingenting nytt. För världens första agerade alltid likadant. För 2000 år sedan fanns det också en världsstat som rev alla murar omkring sig, som ryckte upp varenda rot, som övergav sitt eget folk och satte slavar på sina förfäders jord, som omgav sig i purpur och marmor, men hängav sig åt synd och förfall. Romare var inte längre den som hade sitt hem på Tiberns kullar, utan romare var världens medborgare och furste. Och för att kontrastera detta så var det i just detta rikes utmarker som Gud själv valde att bli människa. Han valde att ställa sig i första led. Han valde att ta på sig allas skuld. Han valde att vaka över passet med sitt eget blod tills alla hade passerat. Han lovade ett rike som inte var av denna världen. Han lovade att frigöra alla världens folk. Där världens första tvärtom ville kedja dem alla under samma tomhet och förgängelse. Och Rom föll. Den tidens världsstat besegrades av en grupp människor som från början var nästan inga alls. Och de var en väldigt brokig skara som slöt sig till Kristus. De var fria och de var slavar. De var romare och de var barbarer. Ensamma och mödrar. Generaler och tiggare. Men det de alla hade gemensamt, det var att de var dårar i världens ögon. De var dårar för de brydde sig inte ett dugg om världens makt och vishet. De såg inte upp till den stora världsstaten i marmor. De sökte ingen tillåtelse. Kejsaren kunde få sina mynt. För han var ingenting i jämförelse med konungarnas sanna konung. För kejsaren tillät alla världens gudar i sin stat, såväl Moloch som Baal, och vilka avarter som helst, så länge deras lärjungar även tillbad kejsaren. Det var så det funkade. Men Guds rike var det enda som inte vek sig en tum.
Och i längtan efter Guds rike så formades en ny värld ur Roms ruiner. Ett Europa av 1000 riken. En brokig och färgglad vapensköld av fria mäns fanor. Bönder som samlas kring eken. Riddare som klär sig i pansar för det svagas skull. Ett lovat land i detta liv såväl som i nästa. Men jag ska inte dra allt för stora paralleller mellan det första kristna och den uppgift som vi står inför. För Guds rike är något helt annat än folkets rike på denna jord, och nationalism är ingen religion. Men den som längtar efter Guds rike sköter sitt eget rike här på denna jord, så som Kristus bar sitt kors för sina barn. Och jag vågar påstå att vi står inför en ny medeltid. För där den gamla världens furstar sträcker sig för långt, där de upprepar sina misstag, där de tillåter allt, så länge alla underkastar sig det stora framsteget. Ur deras högmod stiger den fria mannen fram. Den ädla vilden, den enkla bonden, en barbar född på nytt. Döpt i vatten och eld, ren som snö och stark som stål. Med kvinna och barn och boskap tågar han från norr, in i världsstatens mitt. En nybyggare och en erövrare som fångar sin egen framtid. Så hur segrade de tidiga kristna mot en hel värld? Hur blev de starkare trots alla förföljelser? Ädlare trots alla hån? Mer strålande trots att de var tvungna att samlas och gömma sig i mörka grottor för att dela sin måltid? Det var för att de bar frukt. Det var för att de kunde visa i gärning varenda an att det de sa var sant. I en värld som var kall, rotlös, gigantisk, spände sig över hela världen och härskade över alla folk, så fanns det någon som brydde sig. Här och nu. Någon som ställde upp och tog hand om sina egna. Som speglade Guds eget offer i sin villkorslösa kärlek till sin nästa. Och detta är vad vi kan göra här och nu. Detta är vad vi måste göra innan vi ens kan börja prata om politik. Innan vi ens kan drömma om någon Alaric från norr som plundrar Rom. För det finns ingen politik där det inte finns en stad att sköta. Och det finns ingen stad där det inte finns grannar. Och det finns inga grannar där inte vi älskar vår nästa som oss själva. Där inte vi bär vårt kors för Sveas barn. Där inte vi klär oss i pansar för de svagas skull. Där inte vi hissar vår egna färgglada fana för oss och våra egna. Så som Gud en gång gjorde för oss, trots denna världens otacksamma hån. Och nationalister har länge vevat mot världens stora hjul. Länge grävt skyttegravar mot det ena och det andra. Längre talat om kamp och offer och hämnd. Men varje gång kommer man tillbaka på samma ruta där man började. Med samma besvikelse och samma bitterhet för ett ord som aldrig slår roten i ett folk. Och det är för att vår tid inte handlar om politik. Den handlar inte om rörelsen. Och den handlar inte om oss som har samlats här idag. Utan det enda det handlar om, det är svensken där ute. Det är Svea och hennes barn. Och den enda, absolut enda måttstocken för en rörelse är vilka frukter som den bär. Vad den kan visa upp, vad den kan hjälpa. Och ibland är det inte svårare än så. Var snäll. Var tålmodig. Våga vara liten. Gör vad du kan. Begränsa dig till att nära och värna din egen trädgård. Och då kanske någon undrar, vad är en trädgård? Vad är mina grannar? Vad är min nästa när hela världen står vid ruinens brand? Men det är i det lilla det börjar. Det är i det lilla som varje frö slår sin rot. Gud skapade en enda trädgård åt den första människan. Adam och Eva var alldeles tillräckliga i sin kärlek till varandra.
Hela världens härlighet och mening och evighet rymdes i ett enda par. Trogna varandra och trogna sin herre. Och glöm inte att historien gång på gång har visat att det är den enkla och den trofasta människan som alltid kastar världens första från dess tron. Det är inte upp till oss om vi vinner. Men det är inte upp till folket heller. Utan det är upp till Gud. Och jag säger inte detta med uppgivenhet eller defaitism. Utan jag säger det med den största trygghet och styrka. För som jag sa, allting börjar i den enskilda människan. Och i den enskilda människans själ ryms hela Guds rike. I hennes själ avgörs världens öde. I människans själ så slåss himmelens härskaror själva för vad som ska förgöras och vad som ska bevaras. Och i detta så finns det en oerhörd makt. Det är du själv som bestämmer vad du vill göra. Vad som ska bestå. Du kan inte ändra på världens gång. Men du kan göra vad du kan. Och ofta så överraskar världen. Och väljer den allra minsta till att slå rot där ingen annan kunde. Så slösa inte bort för mycket energi på hur världen borde vara. Eller vad folk inte gör. Eller hur dåligt allting är. Utan lägg den på att bära de frukter som du kan. Att göra nytta för dina egna. Att stå upp för din omgivning. Att bygga och skapa med egna händer för din nästa skull. För Herren har lovat en plats och en vila i sitt hus. Och om du tror på hans löfte så kommer du aldrig att sakna det du behöver i det som är just din uppgift i släktets gång.